jag som är Fredrik. Man kan säga att jag jobbar inom kommunikation, inom Försvarsmakten. Ja, många tycker att det är roligt att jag är hes och så, men försök själv hålla koll på stämbanden med det här jobbet. Här är köket. Lite sovkammare. Här kan man gå in. Vardagsrum. Jag har ju försökt modernisera mig lite, så nu jobbar jag även med teckenspråk. Och sen jobbar jag även hemifrån en del. Här var ungefär när mina föräldrar insåg att jag hade fallenhet för yrket. Och här är min far. Han var också inom försvaret. Ja, idag ska vi upp på Kvarntorpshögen här. De tycker om mig väldigt mycket här i Kumla. De uppskattar mig, så ibland får de en extra. Ett extra utrop. Det här kommer Göran och Annika också. Tjenare! Vi får skynda på lite, för vi ska vara uppe alldeles strax här. Haka på här nu! Kom igen! Ja, vi kan gå lite grann. Jajamän, då är vi här på toppen. Nu är det dags. Nu kör vi. Där satt den.